Välkommen att fira högmässa idag på andra söndagen i advent. Dagens tema är Guds rike är nära. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar och de finns på sidan 1270 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till vintervärme. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär det också nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. I kväll klockan 18 är det en konsert där gruppen Närproducerat och kören Vox Maria som sjunger advents- och julsånger. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Guds rike är nära. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss därför med frimodighet be vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige starke Gud, helige Herre Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Gud, du som i Jesus Kristus upprättar ditt rike, gör oss starka i tron, uthålliga i bönen och frimodiga i kärleken, intill den dag då han kommer åter i härlighet, genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Kommer till den gammaltestamentliga läsningen. Kung David fick under sin regeringstid ett löfte från Gud om att hans ätt skulle regera för evigt. När det sedan inte blev så började judarna vänta på en framtida messias som skulle vara kung Davids ätt. Idag läser vi en av de profetior som förutsäger just detta i Jeremia 33 kapitlet 14-16 versen. Det ska komma en tid, säger Herren, då ska jag uppfylla det löfte jag har givit Israels folk och Judas folk.
När den tiden och den dagen kommer ska jag låta ett rättfärdigt skott växa ur Davids stam. Han ska skapa rätt och rättfärdighet i landet. När den tiden kommer ska Juda räddas och Jerusalem leva i trygghet. Och detta ska vara stadens namn, Herren vår rättfärdighet. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. När Hebreerbrevets författare skrev sitt brev hade några av dem som först kom till tro redan lämnat den kristna gemenskapen eller börjat försumma de kristna samlingarna. Författaren vill därför uppmuntra församlingen att inte följa deras exempel utan stå fasta i sin övertygelse. Vi läser från Hebreerbrevet kapitel 10, verserna 32-39. Kom ihåg hur det var förr, när ni nyss hade blivit upplysta. Ni utstod många svåra lidanden. Ni blev smädade och förföljda och gjordes till allmänt åtlöje. Eller också ställde ni er vid deras sida som behandlade så. Ni led tillsammans med den som satt i fängelse och ni fann er med glädje i att bli berövade er egendom därför att ni visste att ni ägde något bättre och mer varaktigt. Ge inte upp er frimodighet. Den ska rikligen belönas. Uthållighet är vad ni behöver för att kunna göra Guds vilja och få vad han har lovat. Ty ännu en liten tid. Sedan kommer han som ska komma och han ska inte dröja. Min rättfärdige ska leva genom sin tro. Men om han drar sig undan är han inte längre till glädje för mig. Vi hör inte till dem som drar sig undan och går förlorade, utan till dem som tror och räddar liv. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Markus. När Johannes hade blivit fängslad kom Jesus till Galileen och förkunnade Guds budskap och sade: tiden är inne. Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Så roligt att se så många här och så roligt att så många följer oss via den digitala sändningen. Vi trodde att det skulle vara lite tomt här idag. Det sänds ju på Sveriges Television mottagandet av vår nya ärkebiskop Martin Modéus. Men här är ni och ärkebiskopsmottagandet kan ni se på Play. Så fint att se er här. Om du någon gång har befunnit dig i ett rum där det finns ett nyfött barn, så vet du också att man i ett sånt rum, när man går in där på BB eller hem till någon som precis tagit för hem sin bebis, så vet du också att man smyger lite försiktigt och talar med lite lägre röst, eller hur? Man rör sig lite stilla och vördnadsfullt. Om du någon gång har befunnit dig i ett rum där någon som nyss tagit sitt sista andetag vilar, så vet du att samma gäller där. Vi talar med försiktiga ord, rör oss mer varsamt än annars i vördnad. Livets början och livets slut är helig mark för oss, eller hur? Och det är så vackert att vi människor inte behöver lära oss hur man rör sig och för sig på sådana platser och i sådana situationer. Det hela faller sig helt naturligt. Det är som om det inom våra kroppar finns en inbyggd benägenhet att i tal och rörelse och beröring uttrycka vördnad för livet, den stora och sällsamma gåva som vi alla har fått till skänks. Och vi gläds när någon ny kommer. Och vi sörjer när vi tar farväl av de som går vidare. I sådana situationer så vet vi med varje cell i vår kropp att vi hör ihop. Vi sitter ihop med varandra. Och vi kan inte leva utan varandra. Ja, sådana där situationer är vi ju med om längs livets gång, födelse och död. Och en del yrkesgrupper i samhället, kanske är du ambulansförare eller barnmorska eller sjuksköterska eller kyrkogårdsarbetare. Ja, om du är det så är du som jag. Du rör dig i de där sammanhangen, livets början och livets slut. Du möter människor, möter situationer och människor som rör sig och för sig
på ett särskilt sätt som befinner sig på helig mark. Som präst gör jag ju också det. Och det har ofta slagit mig att oj, vilken generositet, öppenhet och värme som kan utbreda sig bland de som befinner sig på en dopgudstjänst eller på en begravning. Jag till och med i släkter där det bubblar gamla gråll och konflikter kan sådana saker få maka på sig om bara en timme, bara för en timme, en liten stund. Och så samlas vi i kärlek och tacksamhet. Ja, det är inte alltid så, men ofta. Påfallande ofta. Och barnet i mig föreställer sig att vi människor i såna där situationer framträder för varandra lite mer som de som vi är skapade till att vara. Lite mer som de som vi fullt ut kommer att vara i en tillvaro bortom tid och rum. När Guds kärlek, Kristus, blivit allt i alla och när Guds rike regerar. Guds rike är nära är den här söndagens tema. Advent är ju en fastetid. Se på mig och Kerstin, vi bär violett och på altaret. Det är ju fastetid. En tid för eftertanke, kanske lite självkritik och självrannsakan. Det är ju sådana tider före påsk och före jul, de stora högtiderna. Vi förbereder oss för att ta emot högtiden, ta emot budskapet genom lite eftertanke. Dagens evangelium lyder: när Johannes hade blivit fängslad kom Jesus till Galileen och förkunnade Guds budskap och sa: tiden är inne, Guds rike är nära, omvänd er och tro på budskapet. Kort som ett pressmeddelande från tidningarnas telegrambyrå. Inte en stavelse eller ord för mycket. Passagen är hämtad från det tidigaste evangeliet, nedtecknat kring år 50. Av allt att döma presenterar här Markus det första vittnesbördet som kom på pränt om hur den judiske snickaren från Nasaret ett 20-tal år tidigare hade inlett sin förkunnande verksamhet. Markus presenterade som ett linjetal, en programförklaring för den förkunnande verksamhet som Jesus därefter skulle bedriva under sisådär 3 år. Och inte minst för det liv han skulle leva under detta år. Ett liv av tjänande och självutgivande för andra. Hans publik, Jesu första publik, bestod av människor som led stora umbäranden. Jesus talar till dem rakt in i en tid präglad av krig, våld, orättvisa och den romerska ockupationsmaktens dagliga förtryck. Rakt in i denna verklighet hävdar han att den Gud som skapat världen nu på allvar tar upp kampen mot allting inuti människorna och i världen som bryter ner, som bär död, som står livet emot. Det judiska folket hade väntat och längtat i århundraden på att den messias, som till exempel profeten Jeremia som vi har läst här idag, förutspådde 700 år tidigare. Messias som skulle skapa rätt och rättfärdighet och skänka människorna ett liv i trygghet. Alla de som trodde sig vara övergivna av Gud, de som var längst ner, änkan, den faderlöse och flyktingen till exempel, skulle kunna få upprättelse. Med mig är tiden inne, säger Jesus. Det är nu det händer. Till de som väntat och längtat förkunnar han att Guds rike är nära. Evangelium betyder ju glatt budskap, evangelion på grekiska, goda nyheter. Det kan vara svårt för den som blivit van vid dåliga nyheter att ta till sig motsatsen. Så var det för 2000 år sedan alldeles säkert.
Och så fortsätter det att vara allt jämt. Även om de levde säkert i en betydligt hårdare verklighet än du och jag, så vet också vi vad längtan och väntan vill säga, eller hur? Längtan efter hälsa. Längtan efter frid i själen. Längtan efter att våra relationer ska fungera. Och dessutom längtan efter att få leva i en värld som inte domineras av krig, förtryck, kriminalitet, stigande mat- och bränslepriser, skjutningar, räntor och inflation, ja ni vet. Men rakt in i också vårt kretsande missmod. Rakt in i våra ofta motsägelsefulla och tilltrasslade liv. Rakt in i vår orosmättade tid. Påstår Jesus också till oss att Guds rike är inom räckhåll. Inte bara för vissa, utan för alla. Inte då, inte sen, utan nu. Allt gott som vi önskar för oss själva och andra är inte långt borta, utan alldeles, alldeles nära. Men ärligt talat, hur skulle vi kunna ta till oss detta? Tro på detta. Är det inte lite tulipanaros över alltihopa? Det är ju lätt att säga att Guds rike är nära, inte minst om man är Guds son, eller hur? Men för oss som är alldeles vanliga människor är det svårare kanske att sätta sin tillit till Guds rike är nära. Inte för att inte tala om att leva detta. Ja, ärligt talat finns det nog hos ganska många av oss en spärr mot goda nyheter som dessa. Vi tänker instinktivt, det måste vara något fuffens, det måste vara något lurt. Varför är det så med oss människor? Att vi tror att sånt som är hårt, kallt, rigid och hotande är mer sant än sånt som är varmt, generöst och inbjudande. Förlåtande. Ja, jag vet inte. Men jag bara noterar det hos mig själv och hos många andra. Att vi tror att de hotfulla nyheterna på Aktuellt till exempel är sanna. Och de goda, ja. Det är som att vi har en spärr mot det glada budskapet inom oss. Och Jesus, han utmanar den. Det är som om man liksom sätter foten i dörren när vi försöker dra igen. Han trotsar vår benägenhet att ge negativa utsagor företräde. Genom att påstå att detta är inte den yttersta sanningen om oss och våra liv och inte ens vår tid. Han hävdar att den Gud som skapat världen och allt den rymmer och var och en av oss vill oss väl och fortsätter att skapa och omskapa med oss med sin kärlek. I enlighet med löftet om att göra världen hel. I enlighet med löftet om att vi i liv och i död är omslutna av en Gud som i Kristus glömmer allt groll, allt gammalt groll. Och som ständigt gör allting nytt. Men inte nog med det. Han säger inte bara att vi ska tro på budskapet, utan också att vi ska omvända oss till det. Levade. Omvändelse kommer från det grekiska ordet metanoia som betyder sinnesförändring, att vända om i sinnesinställning liksom, och att börja leva åt ett annan väg.
Det finns nog en och annan här i kyrkbänken som uppfattar omvändelse som en lite religiöst kladdig term. Något som kommer till uttryck genom att man börjar be särskilt mycket eller lever ett väldigt fromt liv, lite finkristet sådär. Alltså inte dricker bag-in-box, ser på Bonde söker fru, dejtar på Tinder eller ser på fotboll istället för att fira gudstjänst. Men då har jag goda nyheter. Stäng inte dörren. Den omvändelse som Jesus uppmanar oss till är inte en uppmaning om förställning och asketisk uppvisning av något slags religiöst fromt liv, utan något helt annat, långt mer konkret och livsnära. Personligen tror jag att omvändelsen till Guds rike i själva verket handlar om hemvändelse. Att vända hem. Att komma hem till oss själva. Ett återvändande till dem vi är medade att vara. Det är det som är Jesus erbjudande när han säger omvänd er. Och aktiverandet av någonting som redan finns nedlagt i våra kroppar. Omsorgen om andra, vördnaden, de vänliga orden, generositeten, den förlåtelse som vi trots allt är kapabla till att ge andra. Det är inte bara vid livets början och livets slut avslutningsvis som vi går på helig mark. Eller hur? Vi kan ju gå på försiktiga fötter, tala varmt och vänligt, vara inlyssnande och mjuka. Vid livets början och vid livets slut. Och visst kan du och jag också göra det allt mer i vår vardag. Det är en bärande tanke. Att det är en bärande kristen tanke att det hos oss alla, var och en, finns en inbyggd, skapelsegiven benägenhet att värna andras liv. Och den stora och sällskapsamma gåva som livet är går ut på att vara och omvandla denna benägenhet till handling för andra. Hud och Gud, kropp och hopp. Det hör man ju på orden. Att Guds rike är nära, eller hur? Så vill jag be er att ta upp psalmboken igen. Psalm 423, som vi sjöng nyss, som gradualsalm. Som avslutning. För min predikan har ingen annan avslutning nämligen. Så ska vi sjunga, tänkte jag, tillsammans utan orgel. Vers 5. Är ni med? 4, 2, 3. Lys morgonstjärna, Gud har den. O, kom till oss, kom Guds advent. För jaga mörkret tills vi ser en värld där Gud din vilja sker. Var glad, Emanuel, ger frihet åt var bunden själ. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus,
hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då får ni sitta ner igen. Det står i gudstjänstordningen att vi under nästa psalm samlar in kollekt. Och det gör vi inte, vi går inte runt med håv, utan vill man lämna kontanter så får man göra det vid utgången. Men ni kan gärna passa på att swisha nu. Swishnumret står också i agendan. Och kollekten idag går alltså till Vintervärme, som är ett projekt för de som är hemlösa, som sover ute på vintern. Genom Vintervärme får de tak och säng, en plats att sova. Så det är ett angeläget projekt som ni kan hjälpa till med idag. Så swisha kollekten och sen sjunger vi ur den tunna psalmboken som ni har, psalm 856. Låt oss be. Herre, du lät din son komma till oss som ett barn, och en dag ska han komma åter i härlighet. Hjälp oss att vara redo och mötet med dig. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek.
Tack för allt vackert du skapar i världen, Gud. Du är källan till allt som är gott och till allt som ger livet rikt. Vi ber för alla som inte orkar eller inte kan se hur mycket gott du gör. Låt hoppet om livsmod och glädje växa. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. I din kyrka och församling får vi leva. Hjälp oss att bygga en gemenskap där du alltid är mitt ibland oss. Idag ber vi för den världsvida kyrkan, för arbetet genom Aktalliansen, för människor i katastrofer och krig och motsatthet. Särskilt ber vi för Ukraina och för Iran. Vi ber också för de kyrkor vi har gemenskap med genom Borgogemenskapen. Och idag särskilt för Diocese of Chester i Church of England, för biskop Keith Sinclair och Bishop of Stockport. Vi ber för den evangelisk-lutherska kyrkan i Finland, Kuopio stift, biskop Jari Kolkonen. Och vi ber också för vår nya ärkebiskop Martin Modéus och hans uppdrag. Vi ber för vårt stift och vårt pastorat. Om något får oss att glömma dig, påminn oss då om att livet och glädjen kommer från dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer till dig med våra egna liv, med alla våra olikheter och egenheter, med vår längtan efter dig och med allt som får oss att glömma dig. Gud, hos dig finns helhet och stillhet när livet är splittrat. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. För Annika Kristina Alnebratt, avliden i en ålder av 68 år, 8 månader och 18 dagar. För Carl Gustav Gustafsson, 74 år, 11 månader och 7 dagar. Per Conny Johansson, 62 år och en dag. Nils Olof Lundgren, 91 år och 13 dagar. Per-Olof Gunnar Lybeck, 78 år, 6 månader och 16 dagar. Signild Ines Aine Modin, 98 år och 19 dagar. Barbro Alice Nilsson, 94 år, 11 månader och 15 dagar. Nils Åke Nilsson, 84 år och 2 månader. Maud Hildegard Regosa, 69 år, 1 månad och 25 dagar. Yngve Sten-Ove Rodin, 79 år, 6 månader och 25 dagar. Och Ove Bertil Svedlund, 90 år, 7 månader och 3 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. För alla som sörjer, omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek.
Tack Gud, du som låter godhet och trofasthet mötas och fred och rättvisa omfamna varandra. I Jesu namn. Amen. Amen.
Lovad är du, Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav den åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, låt din ande komma till detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld så att din kärlek blir allt mer synlig ibland oss. Låt din vilja ske och ditt rike komma. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Och vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Då är ni välkomna fram, för allt är tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Kristus, vi tackar dig för din outsägligt rika gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört. Förstå den nöd som du har förstått. Tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet. Ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren välsignar er och bevarar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er sin nåd. Herren vänder sitt ansikte mot er och ger er sin fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Det kommer att bli ett enkelt kyrkkaffe längst bak i kyrkan för den som vill stanna i gemenskap på det sättet. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.